Låt oss prata om saker vi aldrig har tänkt. Är du med mig? Tänk dig om Putin är så smart så han har avlyssnat precis alla. Precis som Obama gjorde med Angela Merkel. Kommer du ihåg Angela Merkel? Obama lyssnade av henne. Hon blev jättearg och sa att man gör inte så där via kompisar. Tänk om Putin har precis samma system i Europa som USA hade. Och de lyssnar av precis varenda ledare så de vet vad som diskuteras. Så de vet vad som ska hända. Så de vet när de ska ansöka om NATO eller inte. Tänk om Putin och araberna. Vi snackar om Saudiarabien, Yemen, Irak, Iran. Har redan invaderat Europa. Och står redo den dagen det blir krig till att göra ännu mer kaos inifrån. Tänk om det här har varit Putins vapen. För att vi vet att han gör det i Finland. Är du med mig? Tänk om bara. Det är så. Europeerna vet inte om att de är i krig. De har blivit upplärda av Hollywood hur ett krig ser ut. Det ska flyga bomber och folk ska springa och de ska vara nakna, uppbrända hit och dit. Nej, krigsföringen förs på ett helt annat sätt. Det kan gå via ditt vatten, det kan gå via TV, det kan gå via internet, det kan gå via ungdomar, det kan gå via politik, det kan gå via kändisar. Förstår du? Allting kan användas i en krigsföring. Folk hänger inte med riktigt. Jag hänger med. Är du med mig? Och jag tror att Putin är väldigt smart. Ryssland är väldigt, väldigt smarta. De har haft jättemycket information på Sverige. Om svenska kungar. Om Astrid Lindgren jobbade med nazisterna. Och sådana här saker. Och det släppte de så fort de fick höra att Sverige skulle gå med i NATO. För då visste de att Sverige hade bytt sida. Gentemot dem. Att de hade gått mot USAs håll. Vi måste vakna. För att det, när jag har barn i landet. Och jag bryr mig om dem. Och jag bryr mig om min familj. Då måste jag börja tänka lite grann. Vi har politiker. Som knarkar inne på den politiska riksdagshuset. Och sitter och gör beslut för oss. De sitter och festar, gör olika fester på skattebetalarnas pengar. Och gör massa liksom grejer som bara gynnar dem. Men inte gynnar folket. Är du med mig? Muslimerna är här. Det ser vi på gatorna. Det är fullt av muslimer i Sverige. Det är fullt av svarta i Sverige. Men svarta de är inte lika krigsbenägna som muslimer är. Förstår du? Inte för att tala illa om muslimerna, men vi har sett på kravallerna, vi har sett när Paludan brände Koranen, vi har sett poliskravallerna, vi har sett demonstrationerna mot Gaza. Det är mer och mer människor som går på muslimernas sida. Jag har ingenting emot det, misstro mig inte, men jag försöker bara analysera lite. Om Putin är bra vän med Saudiarabien, Yemen, alla de här länderna. De skriver dealar och de flödar Europa med invandring som de har gjort det väldigt, väldigt länge. Så är det för ett syfte. Förstår du? Och vi börjar se det man kallar för endgame. Endgame är att det ska bli krig. Men vad är det för typ av krig? Jag tror att våra politiker har insett det här nu. De har insett, shit, Putin har varit smart. Han har gjort de här grejerna flera år tidigare. För att han har sett hur de har omringat hans land. Och han måste destabilisera alla andra länder. Så han skickar in folk som ska destabilisera inifrån. Och när de attackerar så är de människorna redo på att veta om att de står inte på deras sida i det landet de bor i, de står på den andra människans sida. Därför man politikerna nu vill utvisa, som Holland vill utvisa massa invandrare. Tyskland vill utvisa massa invandrare. Sverige vill också utvisa massa invandrare. För att det är det här det handlar om.
Det är det här det handlar om. Förstår du? De är i krig med fienden, men de vet inte att fienden är i deras indörr. Alltså är innanför deras dörr. Förstår du mig? Och folk kan säga att jag bara spekulerar. Jag spekulerar bara. Men jag vet att i USA har de samma problem. Fienden har redan kommit in i deras dörr. Vi vet att judarna har tagit över kongressen. Vi vet att judarna har mer makt. Benjamin Netanyahu har mer makt än Joe Biden. Så det vi har sett i USA händer i Europa också. Förstår du? Folk måste vakna. Black CNN News. Black Illuminati, man. Jag säger till er, man. Vi kommer.